Ja, ute på lite geocaching. Och då hamnade vi här på, eller jag hamnade här på Karlshamns gamla vattentorn. Och det var en Adventure Lab som jag gjorde här i Karlshamn, och det var sista steget här uppe. Och det var ganska trevligt. Vi sökte lite ner i Karlshamn på några ställen först och sen var här uppe, och sen så ska jag räkna ut finalen, kanske ligga här i närheten med. Här är alltså Karlshamns gamla vattentorn. Det är till kulturhistoriskt minnesmärke, byggt 1902. Vi kan vandra upp här för att se utsikten också. Det är så branta trappor här. Det går bra. Fina granitsteg här och innan. Och här har de murat upp det i fina granitblock och koppar på taket. Konstigt att det får ha varit kvar. Det har varit en del och klottrat här som vanligt. En liten avsats här uppe då, så man kan gå runt. Och här uppifrån har man fin utsikt över Karlshamn. Här har vi Karlshamnsverket här borta. Och ut över Östersjön. Där uppe har vi det nya vattentornet där bakom träden. Ja. Jag tog på kraften och går upp för trappan. Men det kommer mer sen.